lite bilder och filmer ifrån Bike Meet där i Rydaholm, som vi var på 6 juni, onsdagen 6 juni. Och det här har vi Bosse och Anli, som Bosse och Anita som sjunger. Och det var faktiskt väldigt uppskattat, även deras countrylåtar. Och så hade vi barn från Tjernobyl som var där och sjöng. Det var en fantastiskt fin dag. Vi får berätta lite mer senare. Okej. Okay. Torsdag morgon här på Sweden Rock, och igår så var jag på en MC-träff i Rydaholm, Bike Meet i Rydaholm, och berättade om Bikerbibeln och också om Polen, och att vi är på gång till Polen med den polska Bikerbibeln. Och det var mycket folk, det var 500-600 bikers, och sen var vi här på kvällen också uppe på festivalområdet på Sweden Rock, och vi har fantastiskt duktiga ungdomar från bibelskolan som är här, och plus alla andra. Så vi är väl nästan 80-tal. Nu är det en ny dag med nya möjligheter. Och vi ska filma lite här sen under dagen och kvällen. Så du får se lite grann vad som händer på Sweden Rock. Både på MC-campingen och också vid Johannes. Där han har sina kristna rockmusiken och så vidare. Sen ska vi också ta lite ute på området och på festival, inne på festivalcampingen. Vi är tacksamma för era förböner, vi är tacksamma för att ni finns med på olika sätt. Och ber för oss att vi får uppleva många härliga segrar. Människor ska bli frälsta och bli förvandlade. Okej, hej då!